Tack Anna för dina varma välkomstord. Det känns väldigt gott att bli välkomnad av dig hit i Göteborg. Tack alla socialdemokrater här i Göteborg som har gjort den här kongressen möjlig. Ni har gjort ett fantastiskt arbete. Jag var hälsa på några här som höll på att packa kongressväskorna igår kväll. Ni tillsammans med alla andra har gjort ett fantastiskt arbete och det är det som har gjort det möjligt att vi faktiskt är här. Partivänner, det är ingen myt att Göteborg är en vänlig stad. Här finns stämning, prestigelöshet, öppenhet. Man mår bra här i den här trakten. Jag har alltid mått bra här i trakten. Det beror inte bara på att Modo Hockey brukar spela Frölunda här i Skandinavium. Om det är någon som tror det, utan det har en vidare bemärkelse. Nu är frågan var Göteborgsdelegationen sitter. Vilken väg jag inte ska ta ut, tänkte jag. Men. Och här i Göteborg så är globaliseringen inte någonting som är avlägset. Det är precis tvärtom. Arbetare och tjänstemän, inte minst i tillverkningsindustrin, de har känt av tillväxtländernas framfart under årtionden. Det här är inget nytt för er. Här vet ni vad som krävs utav Sverige för att stå starkt i framtiden i form av yrkesskicklighet, utbildning, ständig innovation och innovationskraft. Göteborg är en framtidsstad och det är därför så känns så härligt att just här, mina vänner, få hälsa er alla varmt välkomna till Socialdemokraternas 37:e ordinarie kongress. Varmt välkomna till först och främst alla kongressombud. Och det säger jag därför att det är ni som är kongressens huvudaktörer, det är ni som är huvudpersonerna. Kanske lite speciellt välkomna till de drygt 90 personer som är ombud på kongressen för första gången. Jag antar att ni känner kanske lite omtumlade just nu. När jag var med på min första kongress, det var Metallkongress 1985, så kan jag berätta att jag var rejält nervös. Lite senare, exempelvis här på, som ombud på Göteborgskongressen 1993, så kände jag mig något säkrare. Och även om det är med vördnad och respekt som jag öppnar den här kongressen idag, så kan jag ändå säga att jag känner mig hyggligt avslappnad. Jag tänkte ett tag jag skulle sjunga det här öppningsanförandet. Men aldrig har mina medarbetare så enhälligt röstat emot. Och jag skulle tro att de hade rätt. Särskilt välkommen till David Lindell från Gotland. Var finns du, David? David, du är med dina 18 år kongressens yngsta ombud. Speciellt välkommen hit. Jag vill hälsa varmt välkommen mina företrädare som finns här idag. Ingvar Carlsson, varmt välkommen. Mona Sahlin, Håkan Juholt. Ge dem en varm applåd. Tyvärr kunde inte Göran Persson komma idag, så vi får vänta lite med att hälsa honom välkommen. Vill också säga välkommen till alla partiveteraner som finns här. Jag hoppas att ni som jag känner er stolta över att se alla unga ombud här. Passa på att dela med er av era råd och er visdom till dem. Jag tänkte faktiskt passa på att ge dem själva ett litet tips. När Göran kommer så är det så att även hans råd och tips är jättebra, men han har inte alltid rätt. Det är inte så. Inte ens Göran Persson har det. Välkommen Carl-Peter Thorvaldsson, LOs ordförande. Varmt välkommen. Välkommen. Välkommen Göran Arius från Saco. Välkomna alla fackliga vänner. Ladies and gentlemen, one thing that makes me very proud, together with all the Swedish Social Democrats, is our warm and intense contacts with Social Democrats all over the world. Many sister parties are here with us today, and I would like to welcome all of you individually. But since we have almost 100 international guests today, I will just name a few parties, and they will get to represent their region. Welcome to our friends from all the social democratic parties in all the Nordic countries, and to our European friends from Germany, France, Great Britain, Czechia, and Belarus. From the Middle East, I welcome, for example, Fatah,
from Palestine. The Egyptian Social Democrats, Eta Katol from Tunisia, and our Kurdish and Turkish friends. And even if it's a long way, we have progressive friends here from the Philippines and India, sister parties from South Africa, from Namibia and Zimbabwe. And as a former metal worker, I am proud to let PT of Brazil represent our Latin American friends. Once again, I want to direct a very warm welcome to all our international guests. We really appreciate your presence. Welcome. Jag vill också sända en hälsning till Lisbeth Palme. Lisbeth kan tyvärr inte vara här idag, men hon hälsar att vi ses i Almedalen i sommar. Det gör vi, Lisbeth. Vänner, Socialdemokraterna, det är Sveriges främsta parti. Socialdemokraterna är Sveriges största parti. Vi är över 100 000 medlemmar. Det finns ingen arena som skulle rymma oss alla. Även om det ser ut som vi försöker varje gång Bruce Springsteen är här och spelar. Eller hur, Mona? Men nu samlas vi här på en kongress som ombud för alla dessa medlemmar. Och vi formar idéer som ska bli verklighet. En socialdemokratisk kongress, det är på allvar. Eller som Olof Palme skulle ha uttryckt det, det är inte hä-hä och häpp-häpp. Det vi gör här, det har betydelse. Genom den reformistiska socialdemokratins arbetsformer att steg för steg bygga samhället ska vi ge framtida generationer större möjligheter och en större frihet än vad vi själva har. Det innebär att det vilar ett tungt ansvar på våra axlar att fatta väl avvägda beslut som håller både i opposition och i regeringsställning. Våra beslut ska angripa de verkliga problemen och vi ska utveckla hållbara och pragmatiska lösningar. Vänner, vi ska forma människors framtid. Det är ett lika ansvarskrävande uppgift som det är ett fantastiskt uppdrag. Och om det är någonting som behövs i Sverige nu, kanske mer än på många, många år, då är det att någon är faktiskt beredd att ta ansvar. Just nu har Sverige en regering som har gjort till sin paradgren att inte ta ansvar för någonting. Den stigande arbetslösheten, sjunkande skolresultat, brister i välfärden enligt regeringen är allting någon annans fel. De skyller till och med sina misslyckanden på oss. Fast det var över 6 år sedan vi hade makten. Och det är faktiskt så att ju längre de har suttit vid makten, ju mer verkar det bli vårt fel. Så mäktiga är tydligen vi socialdemokrater. Men verkligheten är den att regeringens politik nu har prövats i mer än 6 år. Den har prövats i högkonjunktur, den har prövats i lågkonjunktur och det är helt uppenbart att den inte fungerar. Men istället för att ompröva sina misslyckanden nu så tuffar de på med samma gamla repriser. Perioden 2006-2014, det kommer att gå till historien som ett praktexempel på att högerpolitik inte fungerar. Som ett bevis på att borgerlig symbolpolitik inte ökar barnens kunskap i skolan. Att större osäkerhet skapar inte mer framtidstro hos de unga. Och framförallt att ökad otrygghet inte skapar några som helst jobb. Och samtidigt så i riksdagen så råder det lite utav stiltje. Gång på gång skjuts utredningar upp. Regeringen lägger nu så få propositioner att möten får ställas in eftersom det inte finns några regeringsförslag att behandla. Kan ni tänka er, partivänner, att när Sverige har 427 000 människor arbetslösa, över 8%, då får arbetsmarknadsutskottet ställa in 3 på varandra följande möten. Det kommer inga regeringsförslag. Det är faktiskt som om den här regeringen sitter och väntar på att någon annan ska ta över, partivänner. Vi ska inte låta dem vänta någon länge alls. I Sverige 2013 så söker nu 427 000 människor jobb.
427 000. 427 000 CV, utbildningar, viljor, drömmar, hopp. Det går knappt att greppa. Än svårare är det att ta in vad det här faktiskt betyder för samhället. Varje vecka så går vi miste om 14 miljoner arbetade timmar. Tänk vad det betyder för välfärden, för framtidsinvesteringarna och för Sveriges framtida välstånd. Samtidigt, och nu blir det nästan helt omöjligt att förstå, så finns det faktiskt företag som inte vill något hellre än att anställa människor. Det är bara det, de hittar inte de med rätt kompetens. Rekryteringsgapet mellan de som vill anställa, de som vill bli anställda, ja, det blir större och större för var dag som går. Och Konjunkturinstitutets statistik visar nu att det aldrig tidigare har varit så dålig matchning på den svenska arbetsmarknaden. Företag rapporterar till och med att de är tvungna att dra tillbaka expansionsplaner därför att de inte hittar människor med rätt kompetens. Det här är verkligheten i Sverige idag. Men att det ska se ut på det här sättet, det är inte ödesbestämt. Det är inte så att det här är någon naturlag. Det går att få fler i arbete, det går att skapa jobb, det går att stänga rekryteringsgapet. Och det är vi tillsammans som ska avgöra nu om vi ska göra någonting åt det här eller om vi ska bara avvakta och låta den här tillbakagången fortsätta. Vi säger nej. Det är vår kongress uppgift att visa på det alternativet där vi säger nej till regeringens stillatigande acceptans av arbetslösheten. Istället stakar vi nu ut vägen till en framtid med full sysselsättning i Sverige. Partivänner, jag har redan första dagen som partiordförande satt jobben först. Det här kräver ordning och reda i de offentliga finanserna. Vi har sett det i land efter land nu i Europa. Vi kommer ihåg hur det var i Sverige i början av 1990-talet. När den offentliga ekonomin inte är i ordning, då är välfärden den första och den största förloraren. Och när välfärden faller, ja, då är det samhällets mest utsatta som drabbas. Därför ska det finanspolitiska ramverket ligga fast. Men sunda offentliga finanser, det är för oss bara en grundläggande förutsättning. Det är inget slutmål, det har inget egensyfte. Och därför har vi haft många diskussioner om hur vi kan komplettera det finanspolitiska ramverket med ett sysselsättningspolitiskt ramverk. Nu är det dags att slutföra de diskussionerna. Nu är det dags att ta nästa steg. Nu är det dags att sätta upp ett tydligt mål för jobben. Och arbetslösheten är idag 8,2%. Sverige har idag högre arbetslöshet än de flesta jämförbara länder ute i Europa. Sverige har idag högre arbetslöshet än Danmark, Finland och Holland. Sverige har idag högre arbetslöshet än Belgien, Storbritannien, Tyskland och Österrike. Vänner, det är inte så här vi vill ha det i Sverige. Och det är inte så här vi ska ha det i Sverige. Och därför sätter jag upp här och nu ett nytt mål för sysselsättning som ska gälla när vi är i regeringsställning 2014. Målet är att Sverige inom 6 år ska öka antalet människor som arbetar, ska öka antalet arbetade timmar i ekonomin så mycket att vi har lägst arbetslöshet i EU. Det ska vara vårt mål. Regeringens misslyckande med jobben, det gör att det här är ett väldigt, väldigt tufft, högt uppsatt mål. Idag har Österrike lägst arbetslöshet, 4,8%. Och det innebär att om vi ska nå det här målet så ska vi nästan halvera arbetslösheten i Sverige. Det är dessutom ett tuffare mål än det vi satt upp när vi halverade arbetslösheten på 90-talet, 4%-målet som ni kommer ihåg. Det är nämligen så att nu är mätmetoden annorlunda. Och det nya målet som vi nu sätter upp, det motsvarar med det tidigare sättet att räkna arbetslöshet på 3%. Vänner,
Det där är ett väldigt ambitiöst mål. Det kräver en kraftfull politik för fler jobb, mer konkurrenskraftigt näringsliv och för ökade kunskaper. Nya jobb ska skapas, matchningen ska fungera, rekryteringsgapet ska stängas. Vi ska nå lägst arbetslöshet i EU. Det är det förpliktigande delmålet, men vi ska mot full sysselsättning. Det, mina vänner, det är socialdemokratisk politik. Och att sätta upp ett jobbmål, det kommer att hjälpa oss att hålla fokus. Men det är klart att det kommer finnas en och annan som kommer med invändningar. Många kommer att säga att det här delmålet är alldeles för ambitiöst. Det är inte möjligt att nå. Jag kan redan idag säga att det blir inte enkelt. Men med tydligt fokus, hårt arbete varenda dag, så ska vi ta steg för steg för att öka antal arbetade timmar och arbetande människor. Det här målet, det kräver att vi vänder resultatet i skolan och får unga i jobb. Vi vet att en av de viktigaste förklaringarna till att unga inte får jobb är att de saknar en gymnasieexamen. Och det är därför som vi ska vända utvecklingen i skolan genom att minska klasserna, stärka lärarna, öka likvärdigheten, införa sommarskola och läxhjälp för alla. Ska alla unga få chansen? Ska alla unga få chansen, då behöver vi förlänga skolplikten, skapa möjligheter så att alla både vill och kan gå klart sitt gymnasium. Det här målet kräver att vi förbättrar matchningen på arbetsmarknaden. Företag som vill rekrytera ska få stöd naturligtvis att finna den arbetskraft de behöver. Och den som söker ska ju också få hjälp. Inte bara med att skriva ett CV, utan med kvalificerat stöd och förmodligen rätt ofta med kompletterande utbildning. Och partivänner, Sverige behöver också en ny arbetsförmedling. Det här målet kräver att vi skapar nya jobb i växande företag, både i industri och i tjänstesektor. Sverige behöver en fungerande näringspolitik som hjälper företagare att expandera, att exportera och omvandla idéer till nya varor och tjänster. Det kräver att vi förstärker hela Sverige i grunden. Det kräver insatser nationellt, i kommunerna, i landstingen. Det kräver hårt arbete från alla oss här i salen. Men det kommer att förändra framtiden, mina vänner, inte bara för 427 000 arbetslösa människor, utan för alla. Låt oss visa att vi har vad som krävs. Låt oss visa att vi är redo att göra detta jobb. Var och en av oss måste ta vår del av ansvaret. Oavsett om vi är forskare, företagare eller förtroendevald. Men det är möjligt. För det finns ingen naturlag som säger att Sverige behöver en högre arbetslöshet än jämförbara länder i EU. De har nämligen mött samma finanskris. De möter dagligen samma eurokris och de följer utvecklingen i Italien precis lika noga som vi gör. Deras företag möter samma tuffa globalisering som våra svenska företag. Det är självklart att när vi ser deras utveckling så vet vi att vi kan göra samma sak. Och dessutom, det finns ingen naturlag som säger att det ska finnas arbetslöshet överhuvudtaget. Så när delmålet är nått, ja, då är målet åter full sysselsättning. Därför att vi socialdemokrater, vi är inte rädda stora uppgifter. Vi är en rörelse som i mångt och mycket arbetat faktiskt i motstånd. För varje reform har människor till vänster om oss sagt snabbare, fortare, radikalare. För varje reform har människor till höger om oss sagt ni är för radikala, ni är för naiva, ni är godhjärtade, det där är inte möjligt. Men för varje reform har vi stretat på med båda fötterna på jorden, med blicken rakt in i framtiden. Och vi har hela tiden bevisat motsatsen. Vi ska göra det igen. Vänner, vi ska vinna. Vi ska vinna valet 2014 så att vi kan visa alla hur vi bygger ett rättvist och bättre Sverige. Så välkomna till ett hårt,
intensivt men glädjefyllt arbete. Välkomna till formandet av en bättre framtid. Välkomna till Socialdemokraternas 37:e ordinarie kongress. Med de orden förklarar jag kongressen öppnad.